jag ska beräkna och svara enklaste form, då tittar jag på nämnarna här och ser att de är lika stora. För eftersom att de är det så kan jag utföra additionen direkt utan att förlänga det ena eller båda bråken så att nämnarna blir lika stora. Så jag skriver här då på gemensamt bråkstreck. Jag har en sjundedel adderat med en sjundedel. Det betyder att jag har 1 plus 1 här och jag har sjundedelar och 1 plus 1 är lika med 2. Så svaret är 2 sjundedelar.